Linus Bylund, riksdagsledamot för Sverigedemokraterna. Välkommen hit. Tackar. Och Mona Sahlin, socialdemokrat, regeringens samordnare mot våldsbejakande extremism. Välkommen också du. Tack. Mona Sahlin, du säger att det finns en glasklar linje mellan Sverigedemokraterna, retoriken som finns på nätet och de här bränderna. Hur menar du då? Jag menar att näthatet som har blivit allt grövre, är det inte bara jag utan många som ser en koppling till det som också sker i verkligheten. Och mellan näthatet och avpixlat finns det en väldigt tydlig koppling. Och mellan avpixlat och Sverigedemokraterna är kopplingen glasklar. Och då räcker det ju inte med att i ord, sist av alla, långt senare, ta avstånd ifrån bränder. Om man inte också vågar klippa banden helt med avpixlat. Om man inte vågar göra upp med sin egen riksdagsledamot Kent Ekeroth. Som verkligen på det allra grövsta sättet är med och bidrar till hot och hat. Annars blir inte det trovärdigt. Men Mona Sahlin, det är en väldigt allvarlig anklagelse. Ja, kan du verkligen säga att på ett sätt står Sverigedemokraterna, har de ett ansvar för bränderna? Mellan Sverigedemokraterna och avpixlat finns det en tydlig koppling. Mellan hatet på avpixlat och de hot och hat som uppträder i verkligheten finns det en koppling som både polis och andra säger är tydlig. Linus Bylund. Ja, för det första, så, det här är ju rent ohederligt. Därför att Kent, som du pratade om tidigare, är en av 49 ledamöter. Han har valt att hjälpa till med ett konto till den här sajten så att de kan köra på sig. Det gjorde han för länge sedan. Det är den kopplingen som finns. Men jag tycker du ska bjuda hit avpixlat om du vill diskutera med avpixlat. Vi styr inte avpixlat på något sätt. Vi har inget redaktionellt ansvar för avpixlat överhuvudtaget. Men det är ju det här som inte gör att trovärdigheten är speciellt hög. När man inte ens kan säga att om en riksdagsledamot, för det är det vi pratar om, Kent Ekeroth, en riksdagsledamot för ert parti, säger till exempel att vi kan läsa om folk som invandrar och börjar våldta direkt, slutcitat. Kriminalitet och invandring går hand i hand, slutcitat. Nu måste vi agera. Att du kastar upp, pappa måste lösa. Nej, jo, jag kan det inte här bara... Det handlar om, Mona. Från jag början citerar, till slut handlar det om det allvarliga. Att istället för att diskutera de problem vi har i samhället så har ni konsekvent i 3 decennier ungefär ägnat det istället åt den här typen av saker. Glåpord, fula ord, lösryckta citat, anklagelser om det eller andra. Men det är det som har skapat den polarisering som är den frustration som är grunden för det här. Jag tycker det är väldigt, väldigt allvarligt att i en tid när det inte är en tvekan om annat än att det brinner i många flyktingförläggningar så är det inte lösryckta citat, det är tydliga citat från en riksdagsledamots tal. Det finns tydliga uppmaningar på sajter där Sverigedemokrater stödjer aktivt och skriver på. Och så länge inte ni vågar det här ta avstånd från detta. Att det finns kommentarer på sajter som du tycker har kopplingar till Sverigedemokraterna. Det är orimligt att lasta mig för det. Men Linus Bylund, här har vi regeringens... Vi tar tydligt avstånd från allt våld, alla hot, alla sådana metoder. Och det har vi alltid gjort. Vi har aldrig tvekat om det. Utom de hot som Kent Ekeroth uttalar. Om Kent har hotat någon så tycker jag att du ska... Det hat han uttrycker är en del av samhällsproblemen som är verklighet bakom att så många människor idag är rädda, Linus. Och att du inte ens vågar ta avstånd från det en egen partimedlem uttrycker i form av hat. Men du kommer med lösryckta citat. Jag tänker inte ta avstånd. Linus, jag vill fråga dig. Kent Ekeroth höll ju det här talet i Trelleborg nyligen där han talade om undergång, flyktingar som invaderar. Sverige har en lång stubin, men när det väl när den har brunnit klart då smäller och så. Det här är också typexempel. Läs klart det citatet istället. Jag har lyssnat på hela talet och det är ju ord som han har sagt. Handlar inte om våld på något sätt. Han är ju jättetydlig med vad han menar med det. Men retoriken betyder inte det. Han pratar om att dela flygblad, det är knappast ett hot. Betyder inte retoriken något? Kent och jag har olika sätt att uttrycka oss på, alla olika sätt att uttrycka oss på, men att påstå att det här är uppmaning till våld, det är ju förryckt. Men varför är det så viktigt att ha Kent Ekeroth som en ledande person inom ert parti, säger sådana saker? Det kan inte jag uttala mig om, en enskild ledamöters vara eller inte vara i partiet. Det är orimligt. Men jag vill bara säga, kan det vara så att en sån här brand, nu tror inte jag att det finns någon orsak att
från vår sida att de här bränderna anläggs. Men om det kan på något sätt dämpa det här, att vi går ut och är tydliga med att det här är helt vedervärdigt, det här är ingenting som man ska syssla med överhuvudtaget, så gör jag gärna det. Det gör gärna Jimmy, det gör gärna partiet. Jimmy Åkesson har ju bett om ursäkt idag. Ja, men snälla någon. Eller inte, förlåt, bett om ursäkt, tagit avstånd. Det är ju alldeles självklart att alla demokrater och alla partier i riksdagen måste ta avstånd från detta. Det kom väldigt, väldigt sent och skriftligt. Men fine, Jimmy Åkesson uttalade det. Men samtidigt så idag, för jag var inne och tittade på Avpixlat, idag fortsätter uppmaningar på Avpixlat om att använda våld. Men då får du prata med Avpixlat. Och därför är inte Avpixlat, partiet är inte Avpixlat en del av Sverigedemokraterna. Nej, men Mona Sahlin, får jag fråga dig? Alltså, tar du inte ändå i när du kopplar ihop Sverigedemokraterna med det här som sker? Jag menar, skulle du säga att Vänsterpartiet till exempel har ett delansvar i att AFA begår illdåd? Ja, det har jag också sagt många gånger, att det finns kopplingar också till andra extrema grupper där det är oerhört viktigt att alla i riksdagen till exempel är tydliga med att våld är aldrig någonsin tillrådligt. Och det är också så att det vi pratar om nu är en riksdagsledamot. Vi talar om en talesperson i ett av riksdagens partier. Och vi talar om hatsajter där kopplingen inte är, du står och säger att jag inte är hederlig, kopplingen är ju glasklar mellan aktiva sverigedemokrater och Avpixlat. Du skulle ha en av trovärdighet i detta, Linus, som du åtminstone sa. Vi klipper banden till Avpixlat, så allvarligt är läget ute i Sverige idag. Då skulle det finnas en trovärdighet. Jag tycker att det är oändligt. Du har lika mycket ansvar för vad som skrivs på kommentarerna på Aftonbladet. Nu har de tagit bort kommentarerna, men när det fanns en sån kommentarsfunktion var det fruktansvärda saker som skrevs där. Precis på samma sätt skulle du haft ansvar för det. Aldrig att jag skulle säga det. Jag pratar om däremot en riksdagsledamot. Men du har ett ungdomsförbund som demonstrerar tillsammans med våldsvänster. Man skrev våldsvänster i tid och otid. Människor som hotar mig och mina partivänner. Så här uttrycker en person som inte förstår vad det är som idag händer i Sverige, med den rädsla och skräck och de faror för liv som uppstår idag. Jag tycker att det är medvärdigt. Och att det finns ett tydligt avstånd från det. Det räcker inte. Och jag gör det gärna extra tydligt. Det räcker inte om inte Kent Ekeroth och Avpixlat också plockas bort ifrån Sverigedemokraterna. Annars finns det inte trovärdigheten kvar. Kort, Linus Bylund, vi såg här härligt, vi får hoppas att det brinner igen i natt och så, på en del av de här sajterna. Alltså, det finns ju en del av de här. Det här måste ju konkretiseras. Det här är ju kommentarer. Det är kommentarer. Anonyma människor. Och jag vill bara säga att en del av dem som skriver. Det kan lika gärna vara människor som vill oss illa som skriver det. Och jag vill bara fråga, en del av dem som skriver det här kanske ser upp till er, för ni är det parti som vill stoppa invandringen mest av alla. Och då undrar jag så här, vad är ditt budskap till de här människorna? Mitt budskap är tydligt till alla som intresserar sig för vårt parti, att vi arbetar inom de ramar som finns för politiken. När vi pratar om att arbeta utanför riksdagen, då pratar vi om att dela flygblad eller stå på torgmöten, ingenting annat. Det har vi varit glasklara med. Men när man gör sig till tolk för oss, när man talar om för andra människor vad vi säger, trots att vi inte har sagt det, då riskerar man att få människor att tro att vi stödjer det här. Det är så intressant, för när vi istället citerar vad ni faktiskt säger, då pratar de om att det är lösryckta sammanhang. Ja, du hade ett antal där får jag säga tack till er. Tack för att ni kom hit ikväll. Tack så mycket. Tack.